Målet för oss är att varje enskild yrkeskonstnär ska få möjlighet att utveckla konstnärligt och ekonomiskt hållbara verksamheter. Transit är en kulturinkubator som erbjuder ett tvåårigt residens för yrkeskonstnärer verksamma inom film och scenkonst, musik, bildkonst, konsthantverk och formgivning. Den dagliga verksamheten består av väldigt mycket samtal, coachning med våra antagna konstnärer. Vi arrangerar regelbundet workshops. Vi satsar väldigt mycket på utbyten, kompetens och erfarenhetsutbyte mellan konstnärerna. Både formellt organiserat och också mer informellt sådär, över en kaffekopp. Man kan säga att vi jobbar lite backstage. Vi befinner oss ju i produktionskedjan utav konst och kultur som sen når medborgarna i Stockholms län.